Hallå på er, fina följare. Idag är det lördag. Det är jättefint väder ute. Vi har inte sådär jättemycket planer, så att jag har tänkt att jag ska ta tag i att måla vår husgrund. Jag hämtade färg för någon vecka sedan. För den grunden, dels så är den jätteskitig. Det är gammalt färgkladd på den. Den är någon oklar, kall, ljusgrå färg. Och huset är ju nu då ganska mörkt. Vilket gör att det svävar lite i luften. Så att nu har jag köpt en färg som är snäppet ljusare än själva huset. Som jag hoppas ska få huset att liksom grounda, landa lite mer på marken. Får se om det blir så. Men det tror jag. Jag tror det blir jättebra. Så nu har jag spolat av grunden. Och man skulle väl egentligen, om man hade möjlighet, tvätta den med någon varm tvätt. Men jag har ingen sån. Så att nu har jag liksom bara spolat bort spindelnät och väv och typ skit som man ser. Den, ja, tänkte säga, den är inte så skitig, men det är klart den är. Men jag har spolat av den lite grann i alla fall. Och skrapat där jag ser att det har suttit lös färg. Det är mest på hörnet, typ där stuprören har skvätt lite vatten. Annars så sitter den ganska bra, så att jag håller tummarna att det kommer funka som det. Så det tänkte jag skulle... Så det tänkte jag att jag skulle ta tag i nu, och sen ska vi åka och bada lite. För jag och barnen är hemma själva här nu. Som jag sa i förra videon har Marcus jour, och på torsdag är det semester för hela familjen. Så innan dess så tänker jag att jag ska göra lite såna tråkiga saker. Så man slipper göra det sen när man är ledig. Så ni får hänga på ut. Och glöm inte att prenumerera, som jag har tjatat om i varje video. Tryck på knappen och glöm inte att gilla videon om ni tycker om den här typen av innehåll. Vi får se. Det här blir skitbra. Alltså färgen är extremt lättmålad, så den bara flyter på grunden. Och här ser ni ju liksom färgmatchningen. Det blir hur bra som helst. Så nu ska jag äta lite lunch och sen ska jag börja rolla, tänkte jag. Men det här kommer ju vara överstökat ganska snabbt, hoppas jag. Gillar sådana projekt. Hallå på er. Nu har jag äntligen semester och Marcus samtidigt. Så då ska vi givetvis renovera lite. Det är så jag har min semester. Lite svårt för att göra ingenting, som ni kanske har märkt. Och Marcus håller på att renovera lite, bromsa på sin gamla skeva. Så att jag och Lee ska
börja att sätta upp panel i utrymmet. Så sugen på att se hur det blir. Jag tror att det kommer bli jättefint. Och igår kom poolen också. Så att, och vi har pratat med en grävare som ska hjälpa oss. Det är nice när man har lite byggfolk i närheten av sig som kan hjälpa till även i semestertid. Så ja, vi behöver väl köpa lite frigolit och sådana grejer så att det kan bli färdigt med underlaget till den där den ska stå sen. Men först och främst är det, gud det ser ut som jag är naken, det är jag inte om någon undrar. Först och främst ska vi greja lite med utrymmet innan det blir för varmt ute. Nu blir det ju så här 23-24 grader. Och då är det väldigt varmt där inne. Så att, nu är klockan typ 10. Och vi tar ett litet dryck här innan det typ får åka bad eller någonting. Men jag hittade ett sjukt bra verktyg i Apple. Nu tror ni att, jag är helt läggat under en sten. Men man kan ju tydligen mäta vinklar med sin telefon. Så det var hur smidigt som helst. Jag använde mig av den här vattenpassgrejen som finns i telefonen. Och kunde direkt mäta ut vilken vinkel vi ska såga i snedtaket. Hur bra liksom. Älskar teknik. Så att vi ska kapa lite brädor och spika upp dem. Och ni får hänga på som en fluga i bakgrunden. Glöm inte prenumerera om ni gillar renovering. Det blir en hel del sånt här närmsta tiden. Men även trädgård som vanligt. Ni kommer inte undan det. Och det tror jag inte ni vill heller. Men ja, vi kör igång helt enkelt. Nu har jag mätt och trixat lite för vi ska ju ha panel på den väggen här. Men denna väggen här är ju inte gipsad än. Och jag vill att gipsen ska stickas in bakom panelen och att golvet som inte heller är lagt än ska stickas in under panelen för det blir snyggast tror jag. Så det har jag mätt ut nu och det blev helt perfekt med den här mätningen vi gjorde med mobilen. Jag är helt imponerad. Så att första försöket så hade vi rätt vinkel på alltså taklutningen där uppe. Hur bra? Alltså jag är, ja, I'm in shock. Älskar Apple, eller vad säger ni? Så att nu är Li och hämtar en sån här, vad fan heter det? Ett vattenpass så att vi kan spika rakt. Men här är ju då en glipa för gipset, gipsen. Och där har vi golvets höjd. Så sen är det bara att smacka på de här. Nu har vi vinkeln så att nu ska vi bara mäta höjden och göra ett snyggt mönster. För de här brädorna är ju olika breda då för att det ska bli lite kuligare. Och jag är redan svettig kan jag säga. Det är så varmt. Men nu ska vi inte klaga på det för att nu har vi haft skitväder. Så vi är jätteglada att det är varmt när vi snickrar. Mm. Så är det. Vi har kommit halvvägs ungefär. Ni ser på min färg hur varmt det är här inne. Jag var tvungen att blaska av mig lite för att avlida. Men nu har vi kört fast lite här. Så här ser det ut. Den brädan ska ju givetvis betsas sen. Men jag vill ha lite olika bredd på dem. Så jag var tvungen att stoppa in den emellan där. Så nu har vi en som ska sitta här och den måste längdsågas för att passa med fönstret. Och sen har vi ett gäng uppe och nere under fönstret också. Och den delen där. Och jag inser att vi har lite för lite brädor. Så
Så att, jag tror att vi kommer behöva köpa mer brädor. Spiken håller på att ta slut också. Och jag behöver ju betsa de som inte är betsade då. Så att det här kommer kanske inte bli färdigt idag. Tror det i och för sig inte heller. Men det får bli en liten paus nu. Och så får jag åka och hämta spik. Och vi ska vaccinera Frasse senare idag. Och så får vi se om vi hinner fortsätta lite. De där små bitarna kommer att gå ganska kvickt. Och det är lite nice när det går fort. Som ni vet att jag tycker om. Så vi hörs om en stund. Liten uppdatering. Nu är jag halvvägs. Det sa jag kanske innan också. Men nu är det på riktigt. Så nu håller jag på att göra alla de här små bitarna som är runt fönstret. Så får vi se hur långt mina brädor räcker. Tror dock att vi har lite mer i garaget som vi kan längdsåga och använda så vi slipper köpa någonting. Det är ju nice om vi slipper det. Jag har käkat lite lunch och har två brädor kvar, men jag behöver hjälp att längdsåga dem. Och Marcus är lite upptagen, så att jag tänker att jag börjar betsa dem som ska betsas så länge. Och jag liksom inte väntar på han. Så här har vi ju dem. Det är ett gäng som ska målas, men det går ganska kvickt. Så det gör jag så länge. Halloj på er. Idag är det fredag. Och jag har i princip gjort färdigt ute i utrymmet. I princip. Jag ska visa. Jag har fixat den sista. Eller Marcus och jag har fixat de sista brädorna som ska upp på väggen. Men det är en sista bit som ska längdsågas, men vi kände att vi hellre ville åka och bada, så att då gjorde vi det. Och nu är det så varmt här inne, så att nu är det ingen som orkar göra detta. Och vi får snart besök av Marcus syster från Norge som ska vara en vecka. Så fokus kommer vara på lite annat än renovering närmsta dagarna. Men här har ni resultatet. Hela väggen har panel. Den ska fixa som sagt den sista biten där. Och sen ska det målas. Men det blir inte närmsta veckan. Utan nu blir det en liten paus här. Och jag ska visa er hur det blev där ute på grunden. Som jag började måla också. Har ju många projekt igång, va. Så vi ska gå ut och kika på den. Och så ska ni få se hur det ser ut. Så här snyggt blev det. Färgen är ju väldigt lik den som är på fasaden faktiskt. Det skulle vara en ton ljusa, men jag vet inte tusan. Jag tycker de är väldigt lika. Men skitsamma, för det blev väldigt, väldigt bra. Och det bästa är liksom att alla växter poppar mot det här mörka. Alltså det är en extrem skillnad. Jag ska visa på framsidan. Alltså ni ser ju den här. Den är typ självlysande, jätteverbena. Innan så försvann liksom alla växter mot den här fruktansvärt fula färgen som var.
Och här ser ni alltså perovskan också. Hur snyggt är inte detta mot det gråa? Så nöjd ska jag säga. Denna sidan ska bättringsmålas lite också, så ser ni några vita prickar så behöver ni inte få panik. Men alltså det blir hur bra som helst. Älskar det här. Jag insåg precis att vi har en tomat här borta. Jag har inte satt någon tomat. Eller vad är det för något? Va? Det är en potatis som ser ut som den har tomat. Här har jag blivit knäpp eller? Detta är väl ändå en potatisblomma. Men vad fan är det här? Eller potatis. Det kanske är det. Det kanske är frön då, eller? Nu känner jag mig jättekorkad. Om ni vet vad det här är så kan ni kommentera det. Jag gissar att det är frön till potatis, men jag har aldrig sett det innan. För detta är ju en potatis. Så mycket har jag koll på. Fröken trädgårdsdesignen. Men det här var ju nytt för mig faktiskt. Jaja. Men som jag sa, jag kommer inte hinna göra så mycket mer idag. Hoppas att ni fick lite inspo och att ni hänger kvar så ni får se fortsättningen på renoveringen av utrymmet. Poolen har ju också levererats så att ja, älskar trafiken här. Poolen har också levererat och så fort vår snickare är tillbaka från sin semester så blir det altanbygge och poolfix här. Så kanske vi hinner bada innan säsongen är slut. Håll tummarna. Men sorry för en lite rörig vlogg kanske. Men det är så jag är. Så det är bara att vänja sig. Men som sagt, jag kan inte svära på att det kommer komma en vlogg nästa lördag. För nu har vi semester och besök i en vecka. Och jag kommer prioritera det. Så få inte panik om ni inte får en ny video. Utan kika lite på mina gamla. Det finns lite att välja på. Och så hörs vi så fort jag uppdaterar igen. Det kommer inte dröja så länge. Tusen tack för att du har tittat. Glöm inte att prenumerera, gilla och ha en god sommarvecka.